Simon Rosén, spelande tränare i Sjöbo IF. Hur har försäsongen varit? Nej, men det har känts bra. Fått behålla nästan alla spelare. Fått in någon enstaka som har gett lite guldkant på både träningar och matchspel här. Ännu ett år, ungt lag. Jävligt roligt att se att grabbarna tar de kliven vi har förväntat oss av dem. Så att vi blir nog... Vi har nog den yngsta medelåldern även i år. Och jag vet, förra matchen vi spelade så var jag äldst på 29 och den som var näst äldst var 19. Så det är jäkligt roligt. Det är ett kul gäng att jobba med. Och det känns som att det var rätt år att ta ett kliv upp i fyra nu. Hur stort är det klivet? Vad är stora skillnaden mellan division 5 och 4? Nej, det är mer detaljerat. Lite mer taktiskt. Du klarar dig fortfarande på att vara vältränad och kunna springa igenom en serie där. Men det är fortfarande en förberedande serie för nästa kliv som vi hoppas kunna ta inom ett par år här nu. Och kunna behålla den truppen vi har nu. Och se dem utvecklas och kunna ta de kliven också. Så att nej, det ska bli spännande att se hur det går här. Men förhoppningen är att vi ska kunna fortsätta spela bra fotboll och hålla oss på ovankant. Ja, du, vilken placering i serien skulle du vara nöjd med? Nej, men nöjd och nöjd. Jag vet inte. Det är allt utom att åka ur skulle jag säga. Om vi vinner eller om vi hamnar i mitten någonstans. Det viktiga är att vi utvecklas. Vi har ett så pass ungt lag och det är lite det vi satsar på nu. Egna spelare. Så att så länge det går bra för dem och klubben är på väg åt rätt håll så är vi nöjda. Lycka till, farbror. Tack så mycket.